给他的过海。Det är smart. Alltså, du kan ju göra två lopp av ett lopp. Ja, verkligen. Och det är ju... Åh jävlar, fint! Shit! Fint! Det blir som en reklamfilm för Buff det här. Gud, det här är ju trail heaven! Alltså, de här ormbunkarna, de gillar jag. Vad är det hårt det är liksom? Ja, men det är jättehårt. Alltså... Nej, men exakt. Ska jag ta kort då, eller? Det är därför att du bara lägger ut några snygga fasadbilder. Inte vad du säger, inte vad du söker, inte vad du har att erbjuda. Du frågar. Ja. Det känner jag i alla fall. Ja. Det orkar inte jag. Då går den bort.
Faktiskt. Jävlar fint va. Ser du liksom, det är massa gjort. Japp, men vi fick mycket roligare. Jag vet inte om jag delar den. Men off-trail, det är mys. Men de är fina stenarna. Tomorrow, tomorrow, I love. Och så har vi branten där. Snart tillbaks. Ut i ljuset igen. Skönt att komma ut i ljuset.